Oljepriset sjunker, räntor lika så. Vilken betydelse har det här på inflationen? Och så väntar vi på Nvidia med spänning. Varmt välkomna till EFN Morgon. Det är den 26 augusti och klockan är 20:09, vår nya tid. Välkommen till EFN Morgon och välkommen till dig, John Hernander från AMF. Tack så mycket. Spännande tider. Vi väntar ju rätt mycket på saker som ska hända här. Vad är din känsla själv? Vi har Nvidia ikväll och vi har lite PCI-siffror, bland annat. Det kommer vara en händelserik i alla fall. Ja. Stängning i USA efter Nvidia, såklart. Det är en stor rapport som blir nog en bellwether för AI-temperaturen under andra halvåret. Vi kommer ju fördjupa oss mycket i Nvidia. Det här är ju sista veckan för bolag att rapportera sitt andra kvartal. Därmed börjar vi redan titta mot Q3 och därmed 2027. Vad blir viktigast för börsen framöver? Nej, men det är 3Q:an är viktig därför att det är det kvartalet som analytikerna på riktigt börjar fundera över nästa år. Än så länge så gör man, jag ska inte säga förenklade, men man gör inte detaljerade estimat för nästa år i sina modeller. Men 3Q:an är när man verkligen börjar titta. Så att 3Q:an som kvartal blir liksom en lite bättre temperaturcheck på återhämtning eftersom 2Q mycket semestrar. Men sen som sagt vad analytiker tror om nästa år. Där är det ju 2027 kommer nog bli lite grann av ett sanningens år för framförallt kanske AI-bolag. Sanningens minut är ju nu också. Vi har ju USA och Donald Trump, mycket utspel kopplat till vad som händer i liksom krigföringen mot Iran. Vi har sett oljepriset falla tillbaka ganska så kraftigt. Vilken betydelse har det här, just att oljepriset faller tillbaka så kraftigt på så få dagar? Förhoppningsvis är det en lite uthållig nedgång. Det har varit väldigt fladdrigt. Men nu verkar det som att det har fallit tillbaka igen lite grann som det gjorde för ett tag sedan. Och det är klart att det kommer påverka inflationen över tiden och framförallt kortsiktigt pumpen för amerikanska konsumenter. Och lite grann på något sätt också temperaturen tror jag när man går in i mellanårsvalet. För där är det ju verkligen så att det är en utmanande situation för Trumps administration som det ser ut just nu. Han verkar få lite motstånd från alla möjliga håll. Kanada verkar väldigt tydliga med att nu räcker det. Liksom, nu vill vi inte ha någon deal överhuvudtaget egentligen och liksom fullt handelskrig. Och även motstånd från Kina som inte vill gå med på någon slags sanktioner mot Iran. Känns som man har det tufft. Ja, det är tufft. Och tulldiskussionerna återkom igen. De låg ju nästan i träda ett tag liksom. Men helt plötsligt blossade upp igen. Och det var någonting som man väldigt fokuserade på i början av sin mandatperiod. Så att det där verkar inte vara över som man kanske hade hoppats på. Eller få stabilitet i alla fall. Så att... Nej, jag tycker varenda kvartalsrapport så ser man att det trillar tillbaka en massa tullavgifter som man sedan har tagit en gång i tiden. Ja. Nej men exakt. Nej, det är många bollar i luften, så kan man väl säga för Trump att hantera. Och jag tror att det är att han försöker sätta press på allierat också att vara med i de här sanktionerna. Och det är klart, det kommer inte alla kanske gå med på. Så att det blir nog spännande höst. Och ett spännande program har vi också. BioArctic är ett av de bolagen som har rapporterat idag. Och på plats har vi Jonas Malmborg. Det stämmer, Nike. Jag står här på BioArctics huvudkontor. Alldeles strax kommer vi få möta vd Gunilla Osvald och ställa frågor om BioArctics andra kvartal 2026 till henne. Jag kan ju bara konstatera innan hon har kommit att det händer mycket spännande saker kring BioArctic just nu som vi ska gå in på. Allt det här spännande kanske inte riktigt återspeglas i det andra kvartal som rapporteras idag. Där har marknaden räknat med ett negativt rörelseresultat och en ganska så blygsam omsättning. Det här är dock siffror som jag redan nu kan säga att BioArctic överträffar i den här rapporten. Men mer om det när vi träffar Gunilla Osvald. Mer om det alldeles strax. Spännande också att se hur BioArctic tas emot på Stockholmsbörsen när den öppnar om en kvart. Lite väntanstider. Vi har ju Nvidia som kommer med rapport i efter stängning ska jag säga. Du var inne på om det här blir en bellwether för hela AI, John.
Ja, men det är en viktig rapport, men det som är lite, om man säger, otacksamt ur Nvidias synvinkel, de har slagit de senaste rapporterna, men aktien har gått ner på rapporten därför att man tittar Ja, på jag har ingen guidance skärm och har som jag varit kan peka på. Det är i vissa fall besvikelser. Sen är det ju också den här klassiska att konsensus är en sak och sen försöker man spekulera vad investerare faktiskt hade för förväntansbild. Men Nvidia nu blir viktig av flera anledningar. Dels att man ska kunna kommentera på nästa generations chip som är på väg ut, hur upprampningen ska bli där. Kan man säga någonting om volymerna på de chip som man får sälja till Kina? Har man börjat göra det i en större omfattning? Priserna har man gått ut och sagt att man ska höja med 15% från nästa år. Hur tas det emot av kunderna? Och sen så tror jag också det kommer bli en stor fråga kring det här med finansieringen som de har gått ut och också garanterat hos en del kunder. Den här cirkulära diskussionen som diskuteras och vilka risker det innebär för Nvidia. Sen vet jag inte riktigt på den parametern vad de kan göra för att lugna marknaden. Men det är ett antal så här framåtblickande som nästan faktiskt har mer betydelse än resultatet i sig för det här kvartalet. Ja, det är jättespännande. Jag läste också just att vad diffen blir på Nvidia just avgör huruvida man ser det som för försiktigt eller för aggressivt. Men jag tänker att om man tittar på Nvidias kurser så upp ungefär 2% i går på Wall Street, men har ju laggat efter, eller hur Martin? Ja, jag tänkte vi skulle titta lite på Nvidia och Broadcom. Man ser att det här var ju två liksom dominerande spelare under en lång tid. Men sen har ju andra bolag som Marvell och Advanced Micro Devices till exempel kommit ikapp. Och konkurrensen har ju ökat och inte minst, vi pratade till exempel igår, OpenAI kom med ett nytt chip som ska kallas för Jalapeno som ska vara mycket snabbare. Så att man var ju väldigt ensam på den här scenen under lång tid och man tänkte att hur ska man kunna utmana Nvidia som har en så stark position? Men det har faktiskt kommit en del spelare så det har inte kanske varit den aktie som har gått bäst inom den här sektorn. Så på 3 år så ser man att de har kommit ikapp. Om man tittar på ettårsgrafen så ser man att visst, det har gått bra. Den är kanske upp 17% i år, men vi har haft andra bolag som har gått flera 100%. Så fortsatt är ju Nvidia jätteviktigt för marknaden. Alltså Nvidia står för en stor del av vinsttillväxten på S&P 500, så det är fortfarande ett jätteintressant bolag att följa, självklart. Till kommentar till det är intressanta grafer, men det man ska se, när man ser det när det tar fart i april när man liksom helt plötsligt fick då, att nu ska Agentic AI driva volymerna. De där bolagen som lades upp där, framförallt kanske AMD, är fortfarande så att de ska leverera ut produkter. Marknaden hoppas på att de ska börja konkurrera med Nvidia. I dagsläget har man inte riktigt fullt ut kanske operationellt bevisat sig. Så att det där var ju en körning som skedde mycket på framtida förhoppningar. Och likväl där så ska man under 2027 faktiskt börja leverera på de här sakerna. Så det blir intressant att se om man kan leva upp till den förväntansbilden. Men vad säger de finns förväntningarna framöver då? I allmänhet, om man tittar på halvledarsektorn så är det ju, jag kan inte komma ihåg någon stund i min korta karriär, på att säga, där det här har sett ut på det här sättet när det gäller revideringar. Hur mycket fel som analytiker har haft på enskilda bolag. Och det här tittar vi på själva halvledarsektorn då, hur analytikernas konsensusförväntningar har rört sig under den senaste tiden. Varje enskild linje är ett års förväntansbild. Och den röda allra högst upp i 2028. Ja, exakt. Och så att det är ju totalt, och för en stor del av det här har ju varit minnen, därför att det går in minnen i egentligen allting som vi har att göra med teknik, liksom, vare sig det är mobiltelefoner eller datorer och sådär, men framförallt inom datacenter och Nvidias chip. Tillsammans det bildar de en stor efterfrågan av minnena och det är fortfarande en konsoliderad marknad. Leverantörer som Micron kan inte leverera det kunderna ens vill ha, vilket gör att de kan ha extrema priser just nu. Och det är det vi också sett från många av de här hyperscalers när de har ökat sina capex-budgetar, så är det på grund av att priserna har gått upp. Liksom. Men vi pratar om cyklikalitet. Ja. Den där grafen säger inte så mycket om cyklikalitet. Nej, men det är för att skala det som är det. Nej, men absolut. Och historiskt sett så har det varit en cyklisk industri. Jag menar, Micron till exempel gjorde förlust 2023. Nu har det blivit en extremt snabb efterfrågeökning på kort tid. Det som sker nu kommande år, det är att kapaciteten byggs ut. Och den här visar Microns förväntansbild. Jag tycker det är så intressant att se, på ett år så har ju 2026 års estimatet höjts med 450% och 2027 tror jag nästan 1000%. Så att analytikerna har blivit tagna på sängen.
Men igen, det byggs ut kapacitet. Vi har en kinesisk spelare som kommer in och har tagit en del av marknaden. Samtidigt som den här, vad ska man säga, balansen mellan utbud och efterfrågan kommer bli närmare varandra. Så att priskomponenten som har drivit en stor del av vinstförväntningarna kommer förmodligen se annorlunda ut. De har säkrat långa kontrakt, men det är inte på den största delen av försäljningen. Och det som jag också tycker är intressant när man tittar på hur analytiker argumenterar, det är att man skruvar estimat på 28 och 29 för att få ihop värderingen. De har ingen aning vad som händer 28-29 liksom, därför att, så att det är en tunnare luft, så kan man säga. Vadå, de har ingen kristallkula alltså? Nej. Otroligt jobbigt. Det som är skönt är att Jonas Malmborg, han har stöd av en rapport. Vi ska tillbaka till BioArctic. Ja, jag står här med Gunilla Osvald på BioArctics huvudkontor och Gunilla, du har levererat andra kvartalet här i år. Om du skulle ge mig bara en kort recap, vad är det för siffror du har redovisat här på morgonen? Ja, nu tycker inte jag siffrorna är det viktigaste, men om vi går till siffrorna så har vi det här kvartalet en förlust på bara 6 miljoner. Tittar man på första halvåret så har vi ju en vinst som ligger över 200 miljoner. Och vi ska ju också ha klart för oss att den milstolpsersättningen på 30 miljoner US-dollar som vi sen får ifrån Eli Lilly med det avtalet, den är ju inte med i första halvåret. Nej. Som jag sa tidigare här, att det händer mycket kring BioArctic just nu. De återspeglas inte riktigt i siffrorna på det här kvartalet. Men alltså det är ett avtal med Eli Lilly som kan inbringa alltså 770 miljoner US-dollar i milestones här framöver. Hur viktigt skulle du säga att Eli Lilly-avtalet är för BioArctics framtid? Alltså våran Brain Transporter-plattform är jätteviktig för BioArctic och vi har ju gjort flera avtal tidigare. Så att nu visar vi att vi också kan vara ett plattformsbolag. Så vi hade tidigare Novartis och nu har vi Eli Lilly som är 2 ganska liknande avtal. Där båda genererade 30 miljoner US-dollar som upfront-betalning. Och sen så är det ungefär 770 miljoner ytterligare i milstolpsersättning för båda de avtalen. Och sen kommer royalties på toppen av det om vi kommer hela vägen till marknaden. Så att ett bolag, ytterligare ett stort bolag och nu är Eli Lilly, väljer våran Brain Transporter-teknologi framför alla andra som finns i världen. Det är klart att det är jättestort och viktigt för oss och kommer säkert att attrahera ännu mera intresse för våran Brain Transport. Och det här kvartalet så hade alltså Leqembi fick royaltyintäkter på 179 miljoner. Det är högre än för ett år sedan då man hade 162 miljoner. Och försäljningen av Leqembi den ökar alltså 10%. Varför ökar den inte mer än 10%? Ja, den ökar ju kvartal för kvartal och olika delar av världen ökar olika mycket. Nu hade vi ju en effekt andra kvartalet förra året när Kina ökade på sina lager. Så att det beror på lite grann hur man jämför. Men det är klart att vi är glada för att se en kontinuerlig tillväxt. Sen har ju det stora hänt det här kvartalet att USA har godkänt den subkutana administrering med en autoinjektor som kallas för iClick. Också som startbehandling som gör en stor flexibilitet för patienterna att också kunna ta den här behandlingen i hemmet. Så det tror jag, det tillsammans med ytterligare godkännande av blodbaserad diagnostik kommer att kunna öka marknaden ännu mera i USA nu och så småningom även andra delar av världen. En annan spännande sak som har hänt under kvartalet det är alltså att ni har ingått ett partnerskap med Mesenkia Therapeutics, ett svenskt biotechbolag för när ni tittar på behandling av alltså, en form av hjärntumör. Hur långt fram är på något sätt en färdig produkt, en lansering där egentligen? Vad pratar vi för tidshorisonter? Det här måste man ha klart för sig, det är väldigt tidigt. Det här är på forskningsstadiet. Men vi tycker att Mesenkia har en väldigt intressant approach till glioblastom som den hjärntumörsjukdomen heter. Och den då tillsammans med våran Brain Transporter-teknologi så ska vi då bygga om deras molekyl och sen se att vi kan driva den vidare. Så att vi gör ett forskningssamarbete som sen utvärderas för att se hur det är. Så att det här är väldigt tidigt. Så vi kan inte prata om när det är dags. Men jättespännande
spännande för oss att visa att vi också kan använda braintransporten utanför neurodegenerativa sjukdomar. Nu öppnar vi upp också och visar att vi kan använda den inom onkologi till exempel. Så vår braintransporter, vi kommer att se att den utvidgas och utvidgas ytterligare. Just den här molekylen som ni har utvecklat som tar sig då igenom blod-hjärnbarriären. Det är ju många analytiker och andra marknadsbedömare som säger att här finns liksom BioArctics riktiga värde. Men om vi tittar då, ni har Alzheimer-behandling är ett första steg. De här andra neurogenerativa sjukdomarna som liksom ofta nämns med BioArctic, som till exempel Parkinson. Hur långt fram skulle du säga att liksom läkemedel eller tekniker är från lansering där? Förutom Alzheimer så är vårt nästa område där vi har kommit längst, det är Parkinsons sjukdom. Och där är vi i fas 2A och förbereder för fas 2B och sen kommer fas 3 och sen regulatoriska ansökan och marknad. Så det är några år bort där också. Men det som är spännande där med vårt program som heter Exidavnemab, som är just nu håller vi på och sammanställer resultaten ifrån en fas 2-studie i Parkinsons sjukdom och multipel systematrofi. Och vi hade en säkerhetsutvärdering under sommaren som visar på en godartad säkerhetsprofil. Så jätteviktiga resultat som då leder till också möjligheter att gå vidare till fas 2B. Så det är vad vi jobbar aktivt på, att kunna starta det nästa år. Sen har vi också gjort framsteg med våran uppföljare som är också mot samma felveckade toxiska protein, men som är ihopkopplat med en hjärntransportör. Och det projektet ska man också ha koll på. Det heter BAN 2238. Och det håller vi nu på och förbereder för att kunna ta in i kliniska studier. Ja, mycket spännande att hålla koll på när det gäller BioArctic. Vi tackar Gunilla Osvald och skickar över till studion. Tack. Tack för det. Kul med svenska biotechbolag som lyckas och ända fram till produkt. Vi har några svenska rapporter, bland annat så har vi då Smart Eye som har kommit med rapport. De växer 53%, dock fortsatt icke lönsamt och kassaflödet är fortsatt negativt. Över till från en bilaktie till en annan. Exakt, jag tänkte att vi skulle göra en U-sväng från läkemedel till Volvo Cars. Vi har fått en ny gäst i studion, Hampus Engelau, fordonsanalytiker på Handelsbanken. Välkommen. Tack. Och tidigare IR-chef får vi säga att du har varit på Volvo Cars, John, för transparensen. Sett liksom andra kvartalet så mådde ju bolagen generellt sett bättre än vad vi hade trott. Volvo Cars tänker jag inte presterar. Vad är det som händer? Alltså, generellt sett så kan man säga att andra kvartalet var tufft för europeisk bilindustri. Vi hade vinstvarningar från hela Tyskland i princip, medan amerikansk bilindustri hade omvända vinstvarningar. Jag skulle peka mycket att det här beror på Kina, att man tappar volymer. Även Volvo Cars tappade volymer i Kina. Så det skulle jag säga huvudanledningen. Mm. Men vad krävs då för att Volvo Cars ska börja prestera nu? För jag tänker att vi får ju ändå liksom makrostatistik som ser bättre ut. Ja, men alltså vi har hela tiden haft ett första och ett andra halvår i år, framförallt när det gäller Volvo Cars. Det är ju nu som vi tror att volymerna ska komma att ta fart, mycket på grund av EX60, men också uppdaterade EX30, ES90, uppdaterade EX90. Så att det finns ett stor anledning att tro att volymerna kommer att bli bättre andra halvåret. Vi tror fortfarande att det blir lite volymtillväxt. Den stora frågan är väl lite grann hur mycket kokar det här ner på sista raden på grund av att priskonkurrensen är fortfarande väldigt tuff. Teknikchefen Anders Bell lämnar sin post. Spelar det någon roll? Absolut, det tror jag. Anders jag jobbade ganska nära honom, hade mycket kontakt. Han är en fantastiskt uppskattad ledare och liksom har gjort nästan underverk med att få ihop de här tekniska plattformarna som alla biltillverkare har kämpat med. Liksom. Och Volvo har en otroligt konkurrenskraftig plattform i den här SPA 3 som EX60 är som en bas för, och sen ska det basera alla framtida bilar på inom elbilsegmentet. Att han lämnar eller byter det är klart att det leder till oro. Jag tycker att personligen att Anders Bell skulle vara en fantastisk vd för Volvo Cars. Han är en väldigt duktig ledare, han är kommunikativ, han är väldigt så att säga engagerande, energisk och uppskattad internt. Vi får se. Men det är en högst personlig kommentar liksom. Men hans nya roll som är en strategisk karaktär är väl än så länge inte så väl kommunicerad vad den innebär. Så att det får vi se. Men det är en viktig position han har haft. Vill du tillägga något där? Nej, jag håller med. Jag
blev lite förvånad kan jag säga. Jag kikade på kursgrafen och man blir inte jätteexalterad när man ser hur Volvo har gått på lite sikt. Är det bättre att äga bilen än att äga aktien framöver? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker bilen är bra. Jag tror att det finns så här. Om man lyfter blicken och tittar ut lite grann så är det så här att det bubblas väldigt mycket kring Volvo Cars generellt sett liksom i motorjournalistsammanhang. Man pratar om att det är rykten om en EX50. Man pratar också om en EX100. Man pratar om en XC100. Det känns som att man skalat upp ambitionsnivån vad gäller produktlanseringar mycket på grund av ökat samarbete inom Geely-familjen. Där man kan titta lite grann på Zeekr kanske. Zeekr har en 8X som är väldigt intressant. 1400 hästar. Till exempel en plug-in hybrid. Skämt åsido, jag tror att volymen känner jag mig rätt konfident i att volymen kommer komma. Volvo kommer vara en större spelare i antal volym. Sen gör man på kostnader. Sen handlar det om hur man skalar kostnadssynergier med resten av Geely-familjen för lönsamheten. Men på de här nivåerna, om man liksom tittar 2 år ut så tycker jag absolut att då kanske aktier är lite mer intressantare. Jag gillar ju bilen också. Bra. Ja, Börsen har öppnat. ja, och Volvo Cars är faktiskt upp 0,5%. Jag säger inte att det är en EFN morgoneffekt, men vi ser att Stockholmsbörsen den stiger och där ser vi att SmartEye ser ut att rasa över 22% på den rapporten. BioArctic upp 4% efter sin rapport. Och det är en stark börsdag. Vi har pratat oljepriset, det har ju fallit tillbaka. Vi ser även amerikanska långräntor, europeiska räntor kommer ner några punkter. H&M är också i botten. Där har man fått en sänkt rekommendation från Handelsbanken som sänker från köp till behåll. Jag ser också att Truecaller är upp 7%. Jag såg något märkligt. Jag läste en artikel igår i Dagens Industri att det var någon tidigare anställd som hade varit ute och liksom sågat ner aktien ordentligt och så nu börjat köpa aktien. Och det här uppmärksammar man och det får tydligen effekt på aktiekursen. 7,5% upp. Ja, det är också dubbla riktkursförändringar där i just Truecaller. Och så ser vi att Skanska har fått en ny datacenterorder. Även Bravida har fått ett avtal för installationer i datacenter och ser att Bravida är upp närmare 1% på Stockholmsbörsen. Ja, det är kul. Jag tror att det är tredje ordern som Skanska får på 3 dagar nu på datacenter. Den första var nästan 10 miljarder tror jag i USA, så någon miljard till. Börjar vi komma ikapp. Det här var ju för sig ordrar som faktiskt var i Europa. Den här 10 miljarders grejen var tror jag i Texas någonstans. Men kommer vi ikapp nu med utbyggnaden av datacenter i Europa? Ja. Det börjar hända mer inkrementellt på tillstånd och annat så i Europa. Sen är det väl lite trögare generellt sett att det är många olika länder där som ska ta beslut så. Men jag tror att den nordiska regionen kommer att vara en viktig spelare i utbyggnaden av det. Absolut. För jag menar, vi har bra förutsättningar i Norden. Men jag tror att den kraft och hastighet som man har haft i USA kan man inte replikera i Europa. Men vi behöver bygga datacenter här också. Notera att kopparpriset är upp, närmar sig nya rekordnivåer igen för 2 fordonskännare som er. Vad betyder det? Spelar det någon roll för branschen? Ja, på sikt så gör det. Nu sitter man kanske lite mer än 3 månaders kontrakt. Sådär, va? Men det är klart att liksom små saker adderar upp. Just nu så har det varit materialkostnadsfokus extra mycket då. Däremot så skulle jag säga att hela det här liksom supply chain har blivit mycket bättre sedan corona. Nu känns det som företagen var beredda på ett annat sätt, även om man flaggar för högre kostnader på grund av det. Det är också väldigt lätt att skylla på sånt när resultatet är svagare också. Ja. Det är alltid spännande. Vi har ju nu liksom en dag här där vi väntar på lite PCI och vi väntar på Nvidia och vi väntar kanske på Scott Bessent, eller säga på Kevin Walsh på fredag, vad han ska säga om man nu ska säga någonting om räntan och så. Men det är kul om man har förvaltat det här och som också har ett case med sig. Jag tänkte, ska vi prata AppLovin? Ja, det är ett spännande bolag. Ja, berätta. Nej, men alltså AppLovin är ett bolag som vi har börjat doppa tårna lite grann i liksom på den globala portföljen. Alltså, det är inte en kurs som har rosat sina ägare så här långt. Och det här tror jag, det som är intressant med det här bolaget är att det växer väldigt kraftfullt. Det har bruttomarginaler på runt 80%. De gör alltså algoritmer som gör att vi som konsumenter när vi är inne på om det är ett mobilspel eller om det är en handelssajt liksom, kan förutspå vilka annonser som ska visas som får det att faktiskt klicka hem det. Och det har varit väldigt framgångsrika in i mobilspel. Otroligt duktiga och har en väldigt stark marknadsposition. Det som händer just nu är att de håller på att expandera inom e-commerce.
Så att det ska få en ännu bättre träffsäkerhet här för de som då betalar för annonserna helt enkelt. Men det som är intressant här är att här man ju bara gör det är en omställning och det här är en långsiktig investering och det tar tid innan man får traction. Det blir en snöbolleffekt. Men aktiemarknaden har förväntat sig att det här ska synas redan nu, i alla fall när man läser kursen. Och de gjorde en liten nedguidning det var en väldigt liten som ledde till en kollaps i princip på aktiekursen. Så här tycker vi är intressant att det finns liksom ett underliggande tillväxtcase. Det är svårt att säga om den här vänder i andra halvåret eller om det sker under nästa år. Men det här som rent operativt fantastiskt bra bolag, en intressant tillväxtmöjlighet och dessutom har det varit så att det har funnits ett överhäng i den här aktien av att amerikanska SEC har tittat på hur den här algoritmen funkar. Finns det personlig data i det här som kränker på integritet? Apple har hävdat att absolut inte göra. De la ner utredningen nu. Hittade liksom ingen bevis för det. Det försvann i den här lite sämre guidningen. Så att där tycker vi är ett kul case. Det är ingenting som man kanske slänger in hela sitt sparande i för det är volatilt. Men det är ett bolag som faktiskt har en intressant affärsmodell, starka marknadspositioner och en god möjlighet att liksom kunna replikera in det i ett Vad är annat market cap ungefär? Det är ett ganska stort bolag faktiskt. Det är några 100 miljoner, jag tror att det är 20 miljarder dollar ish någonstans där krokar minst. Men det är ett stort bolag faktiskt. Och hur hittar ni ett sånt här bolag? Liksom, hur går den processen till? Hur har ni lyckats liksom scouta ut just AppLab? Ja, just det här bolaget var en kollega som nosade upp som har väldigt som lite specialintresse för just mjukvara. Så att vi sitter ju alla i vårt team sitter i samma rum och snackar konstant liksom och vi har allt ifrån jag tittar på över 2000 bolag, man har screeningmodeller och tittar i respektive sektor och så vidare. Men det här nosades upp av en annan förvaltare som vi börjar titta på i globalteamet. Kul. Hampus, du sa att du gillade både bilen och aktien. Men om man tittar inom europeisk fordonssektor, har du en favorit? Alltså så här, grejen är, jag gillar ju Volvo Cars i det sammanhanget också. Sen så tycker väl jag att alltså om man ska rangordna dem då, kan jag säga så här, folk har mest problem. Sen skulle jag nog faktiskt tillfälligt att hålla BMW som nummer 2 där, mycket på grund av Kina. Mercedes kanske håller upp det lite mer. Men det som är stort nu, det är att amerikansk bilindustri går förhållandevis bra. Det beror på, tyvärr då, att de finns i princip inte i Kina, de stängde sina ganska tidigt. Men också att de har liksom skalat tillbaks all elbilsatsningar, fokuserar på förbränningsmotorer. Och de har också en president som gillar förbränningsmotorer. Så att de har liksom styrt in, det tror jag kortsiktigt ger då bättre vinster och liksom bättre resultat generellt sett. Sen vet jag inte liksom om det långsiktigt kanske är bästa strategin. Men man pratar mer hybrider också i USA. Med allt det här snacket om hot och tullar och handelskrig och allt möjligt. Hur ligger landet där? Jag har inte hängt med riktigt. Liksom. Ja, men den stora grejen nu är att folk försöker pusha som tusan för att få tull även på kinesiska plug-in-hybrider. På grund av att de känner sig så pressade. Och vi ser nu också att man försöker också titta från folkets håll då att sätta tullar på liksom, eller kräva snarare mer lokal produktion också. För nu kommer ju kineserna att sätta produktion i Europa. Började i Ungern bland annat. Också samarbete med Stellantis och sådär. Så att de är här på ett helt annat sätt. Sen ska man då, kan man säga liksom att trenden är alarmerande, men det är fortfarande så att vi har tagit, som man tar kinesiska biltillverkares marknadsandel i Europa, så har vi gått från 5% till ungefär 10% på 1,5 år. Så att fortsätter trenden så är det inte så roligt. Va? Men så att det är väl det man tittar på då. Sen tror jag att det finns någon form av, liksom, inte peak elbil, men att den kommer hamna på liksom, kanske 35%. Sen så kommer det ta längre tid tror jag, för det finns delar av marknaden som är svårpenetrerade. Mycket att hålla koll på inom den sektorn, mycket att hålla koll på idag. Både inflation kommer vid 2:30 svensk tid och så får vi ju Nvidia efter Wall Streets stängning. Vad tittar du mest på? Vad är viktigast för marknaden, Jan? Du menar för dagen idag så är det nog, alltså, inflationen är ju intressant såklart. Liksom. Och sen är det ju så att marknaden har ju på något sätt alltså aktiemarknaden tittar ju mer på den här ränterörelsen som har skett, som är ganska intressant. Liksom. Och den där får ju stora effekter på ekonomin i USA, inte bara statsskulden, men konsumenten pressas, man ser inte housingmarknaden ta fart och så vidare. Sen, som du sa tidigare, att Kevin Warsh är en person som inte kanske har visat att han vill prata så mycket. Så det är fortfarande, man försöker hitta den balansen i Feds kommunikation. Var säger han, hur säger han det, hur ofta ska han prata om det? Men Jackson Hole-talet på fredag blir viktigt att se liksom vilken ambitionsnivå han sätter på det. Verkligen.
Bra, jag tror vi avslutar där omkring. Vi kan väl bara konstatera att börsen är ganska oförändrad och det känns som att det blir en avvakta och vänta och se dag fram tills eftermiddagen ändå. Men ändå lite grönt upp Lite mot mål. positiva undertoner. Hampus och John, stort tack för idag. Stort tack också till er som tittar. Vi är tillbaka igen 11:15 då med Börslunch. Hoppas ni är med oss då också, så säger vi trevlig dag så länge. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.